faktiskt för att det här barnet som utreddes för cancer har haft återbesök på kirurgmottagningen för att följa upp operationsområdet. Det ser bättre ut. Skönt. Ska vi tillbaka i höst sen och så får kirurgen se om man ska göra en ny operation för att rätta till beroende på hur det ser ut. Men nu ser det i alla fall bra ut. Fått klartecken och bada och sådär. Jag har köpt en handväska, har ni sett? Jag trodde aldrig jag skulle säga den meningen. Men jag har saknat, nu när man inte har jacka med alla fickor. Alltså vad ska jag ha? Telefon, nycklar, plånbok, bilnyckel, lepsyl. Kolla här vad jag har investerat i. Det är 2 fack. Typ nöjd faktiskt. Och jag känner mig inte så påklädd, utklädd. För det är så jag har känt när jag har handväska, som att jag typ har klätt ut mig. Precis som när jag har klänning känner jag likadant. Det här var bra för mig. Nu håller jag i alla fall på och packar om för att jag ska till frisören. Inget avancerat, jag ska bara klippa upp lite i nacken. Jag stör mig så mycket på... jag vill ha bort lite i nacken. Det är bara jag hemma och de 4 äldsta hemmaboende barnen, alltså Maxi, Filippa, Daniela och Tilio. Så att, vilket betyder för mig, vila. De klarar sig själva mycket. Filippa är guld värd. Hon gjorde middagen igår när vi kom hem. Så att ni märker ju. Så att ingen att natta. Ingen som ropar mamma hela tiden. Nu ska vi se. Nu måste jag bara tänka, vad var det med? Just det, jag skulle skriva ut den där retursedeln. Jag ska returnera ett paket. Och de hade glömt att skicka med retursedeln. Så jag måste ta fram skrivaren och skriva ut den. Håller på att förbereda lite köttbullar bara till barnen. Så kan de komma när det passar och ta lunch. Nu ska vi se. Jag ska ta den här lilla sprutan. Jag har ju tagit en sån här spruta i magen i, ja det måste ju vara i 1 års tid. Nu har jag dock bytt till, den heter Ajovi. Nu blir det väl baklänges kanske, bak och fram. Ajovi i alla fall. Och den ska hämma någon molekyl som utlöser migrän. Det är den lätta förklaringen. Innan så tog jag en som heter Aimovig. Och det här är, jag tror att den är likvärdig eller starkare. Jag hade inte så bra effekt på Aimovig. Det är därför jag har gått över till Ajovi. Och den ser ut så här. Så tar man bort den här. Om man har normala händer så tar man bara bort den. Annars så måste man hjälpa till. Och sen så sprutar man bara i magen liksom. Så tar man så här. Trycker man in. Så spänner det lite grann. Så ser man liksom att vätskan som är i sprutan skjuts in. Det gör lite ont alltså. Och så ska den klicka till, vilket den gjorde. Och så ska man vänta typ 15 sekunder. Sen är det klart. Och den här tar jag var 4:e vecka. Så en gång i månaden typ. Får vi se om den hjälper mig. Nu plingar det på dörren. Nu är Dannys kompis här. Och nu har det gått 15 sekunder va? Så, ska vi gå och öppna. Jaha. Oj, gud. Klar hos frisören. Så där, det syns ju ingenting i och med att det är nacken jag har klippt. Men nu blev det i alla fall lite mer av en frisyr, tycker jag. Nu råkar jag hem, dricka kaffe och vila. Det är exakt det jag ska göra.
God morgon. Ny dag, nya problem. Jag känner redan att det här kommer bli en skitdag för huvudet. Jag känner liksom att det är på väg. Det är nära. Så jag ska gå och ta 2 tabletter i förebyggande syfte. Och så ska jag prova. Jag ska faktiskt på ansiktsbehandling idag. Det var ju väldigt bra tajmat. Och bara liksom, då ska jag bara ligga och någon ska pilla. Gud vad bra tajmat. Men först ska jag ta tabletter och så ska jag visa vad jag har beställt. Nu ska vi se här. Så öppnar vi här. Här ska vi se. Oj. Jag har beställt det här för jag har jätteproblem med mina fötter. Det har jag alltid haft. Och jag tror ju att, alltså, eller så här, mycket beror ju på den här EDS, den här bindvävssjukdomen som jag har, för att min hud är jätteskör. Alltså jag är ju len. Jag bara känner. Jag är ju len som en bebis. Alltså på riktigt, jag är jätteslät. Men det gör ju också att huden är jätteskör. Och alltså bara man petar på mig så får jag ju blåmärken. Och det är därför huden på mina fötter som jag går med hela tiden spricker. Alltså, nu ska vi se. Ja, kanske inte behöver visa, men alltså jag har ju sprickor liksom hela hälen. Får sår och så blir det ännu värre. Och jag menar smörjer, alltså jag smörjer som en galen person. Alltså på kvällen så kloff, den tjockaste. Och jag har ju sagt typ förra sommaren tror jag att jag använder den här. Den är jättebra, men jag menar jag smörjer med den. Jag smörjer med, alltså jag har en hel låda med feta fotkrämer. Och ändå blir det så här. Så såg jag, sociala medier kan ju vara bra ibland. Men ibland så är det ju väldigt. Jag läste något inlägg nu på Instagram om det var, vad heter den människan? Någon, Manne Forsberg hade skrivit så himla bra. Jag slank in liksom, då stod det typ, nu kommer jag inte ihåg, men det stod typ: förra sommaren slog jag rekord i antal härliga bilder. Men förra sommaren var också då när jag mådde sämst och hade mest ångest. Återigen då en påminnelse om att det man visar, det är en ögonblicksbild framför dig. De som ser bilden har ju ingen aning om hur den som tar bilden mår. Hur det ser ut sekunden efter bilden är tagen. Hur det ser ut sekunden innan. Alltså man ser ju verkligen bara en ögonblickssekund av en bild. Som säkert ser jättehärlig ut. För det är klart att man hellre lägger upp härliga bilder. Än en bild på barn som ligger och bråkar. Eller ja, annan skit. Så att glöm inte det. Det här med sociala medier. Det är lätt att tro att alla andra gör och alla andra har det så bra och gud vilket liv de har. Mm. Men det kanske de inte ens har. Det ser bara ut så. Skit i det. Den här såg jag i alla fall på sociala medier. Den har fått jättemycket beröm. Och det är som ett litet kit. Då är det en spray. Så här. Som man ska spraya på sina fötter. Och sen så ska man använda alltså en fotfil, en vanlig tänkte jag säga, men det kanske är någon specialare. Vet ej. Jag tänkte i alla fall att jag ska prova det här och se om det är så bra som alla säger. Så jag ska väl läsa de här instruktionerna. Det verkar inte vara så svårt. Applicera, låt verka och ta bort typ. Ska vi se om det funkar. Okej, förutom att man typ
bryter ryggen när man ska göra det här på sig själv. Plus mina händer, alltså bara typ så här två tag med den här filen, så att jag fick till slut typ stå så här va. Nu ska vi i alla fall se då. Alltså absolut bättre. Absolut. Men ja, alltså i och med att jag har, alltså jag vill inte visa för det ser ganska näst ut, men jag har ju som alltså så här djupa sprickor. Det är klart att inte de bara försvinner. Men ja, absolut. Det är slätt runt omkring. Och kanske att det hjälper då liksom att man får ner smörjen ännu bättre i de här sprickorna, i och med att skinnet, döda skinnet, alltså har man ju faktiskt tagit bort runt om, är borta. Då kanske den här smörjen då tränger ner bättre i sprickorna. Ja, absolut okej. Den är ganska dyr. Nu kommer jag inte ihåg, men den kostar ju några hundra. Och så tänker jag på såna här påsar, ni vet, som man köper och har på fötterna. Så ska de sitta på typ en timme och sen tar man bort. Det är lite samma process, bara att det här är liksom en snabbare behandling. En sån paket kanske kostar, kan det kosta 100-150. Och den här räcker ju till flera gånger, så att ja, absolut. Och man sitter och man slipper sitta med de här påsarna. Jag tror att mina fötter var för illa däran för att det skulle bli ett superbra resultat. Men för er som har normalt skadade fötter, ja, prova. Ja, så är det med det. Får vi se. Nu ska jag säga tack och hej. Så ska jag lämna det här minneskortet till Sanna på vägen till min ansiktsbehandling. Innan det så ska jag lägga mig exakt här, sträcka ut min rygg, vila mitt huvud så att jag mäktar med att åka iväg. Vi hörs och vi ses. Nästa gång är vi förmodligen på landet igen.